yo, yo, hello, guys. Again. Hi, again. Lite pirr. Ta ett par glas. Lite bara. Det här är... Vad heter det då? Jacked. Nej, inte jacked. Det är någonting snack. Gott. Good news. Som min tränare. Då är det vatten. Pff, jävla pussy. Jag har aldrig sett någon gång jag har mer pussy sett än någon. Nu ska du se mer. Jag gör det här varje dag. Nej, det var på en gång. Oj, fan. Det är så äckligt. Det ser ut som att du käkar godis på riktigt. Här, håll. Inget vatten. Det är okej. Inget pussy. Hela pussy, jag tog precis två stycken utan vatten. Fan vad vidrigt. Jag skojar, det var skott. Smaka cola. Candy smak. Candy surprise. Med cola som gärna är kokain. Cola smak. Okej, okay. Nu ska vi gymmet, ja. Becknarbettan är i farten. Becknar. Ja, visste du att Spider-Man dör i Infinity War? Nej, jag visste inte. Ja, alla dör. Och antar att alla dör. Alla dör utom... Alla som du ser på skärmen, på de dör. Och antar de dör. Big moment. Ska vi se om det här gymmet är något att träna på? Åh, oh, jävlar i helvete. Visst är det vackert? Ja. Welcome to my house. This is your house. Jävlar, vad fint det. Varför har inte vi någon sån här gym, alltså? Jävla bäcken, alltså. Brännande, alltså. Ja, den är... Sen tar vi sig skolan. Vi gärna kan få på att spänna. Ja, då har vi skolan. Yes. Yes. Where do we have omklädningsrum? Där, jävlar. Första bästa. De är faktiskt väldigt, väldigt starka. Ja, det är inte våra. Det var inte så stort, men det var fint. Nej. Chill. Yes, får ni se snart då. Nej, jag ska testa lite... Viktigt att tänka på. Ja, så att det är ett axelbrett så här som du kan deadlifta. Ja. Ungefär. Nu tar vi runt så. Axelbrett. Ändå ganska precis utanför dina knä liksom. Mm. Så gå ner här. Gå upp med bröstet. Sen ska du liksom försöka vrida in dina knän. Ja. Dina knän. Okej. Okay. Så. När du drar upp så ska du inte rycka ut den. Nej. Så. Du lyfter upp den. Så du kör i slow motion. Ja. Så där. Tänker du ska rycka ut den så. Ja. Håll som fan alltså. Faktiskt allting. Ja, okej. Så du tar den. Så drar du upp den. Samtidigt som du drar upp allt runt och runt upp kan. Så gör samtidigt. Ah, shit. Okej. Okay. Så. Dra upp den. Så dra under den. Ska du vända snabbt så att du går under den. Så fångar den på dina främre skulder. Slash nyckelbenen. Ja. Och så går du upp med raka ben. Yes. Så kommer du raka ben i din mål. Okej, okay, får jag se en full då? Ja. Just sen också. Benen. Nu kommer här. Kan gärna hoppa ut. Sen ska du kunna hoppa ut en bred. Ja. Hoppa ut så, när du ska gå in med den. Mm. Du fångar den ut sen. Så jättelätt ut. Ja, men det är ganska lätt. Ja. Okej, det här är nu 50 kilo. Jag börjar få till tekniken, men det är svårare än ser ut alltså. Go in the arena, make the ground shake, make the ground scream. Me feeling like I'm the enemy. Bring the fire when I fight to the melody. Blood fire, you beginner. Keep on the game, me a winner. Your man them know me a leader. When I go in the arena.
when I come in the arena. Shake, sa du? Vi ska göra peanut butter banana protein shake, whoop! Kebab rulle on the go. What you doing, guys? Varför skrattar ni? De är dumma mot mig. Review av deras arbete. Kolla, I mean look at that shit. Oh my god, kebabrulle. First bite. It's the best bite. The saying. Den här monstern. Vad fan är godast jag druckit med till? Jag slår nästan bit alltså. Du ska dricka Lewis Hamilton. Lewis Hamilton är den bästa monstern som finns. Den är god. Shout out till monstern. Så jävla god. What's up, guys? What's up, guys? Idag, sipping on my monster. Idag review av vi Monster Original. Jag tycker personligen att det är en av mina favoritmonster. Mest för att den har sån naturlig smak. Alltså. Jag försöker vlogga. Ni bara förstör för mig. Ska vi gå och köpa glass nu då? De här jävlarna, de tar alla mina pengar för att de ska gå och köpa massa skit, så tvingar de mig att köpa skit. Jag såg till och med en från min klass också, typ på Osmolon i...